Hjärtligt välkommen till lördagens sändningar från Bokmässans globala torg. Det globala torget är de svenska civilsamhällesorganisationerna inom biståndet, inom det internationella biståndet, som ställer ut tillsammans. Vanligtvis i Göteborg där vi träffar jättemycket härliga människor i år på grund av pandemin på webben. Vi sänder allting på webben, allting läggs ut efteråt så man kan följa dagens sändningar direkt. Man kan livechatta med andra som också tittar och man kan också titta på det som vi sände igår. Igår ägnade vi oss väldigt mycket åt demokrati och demokratibistånd och vi gjorde nedslag i östra Europa och särskilt Belarus. Den här morgonen pratar vi om Sydafrika. Vi har en egen Sydafrikasatsning. Det var 30 år sedan landet befriades och vi pratar också väldigt mycket om jämställdhet. Igår pratade vi om FN, en vital 75-åring. Idag pratar vi en del om resolution 1325, en pigg 20-åring. Det är en resolution om kvinnors roll i fred och krig som tillkom för 20 år sedan efter krigen i Bosnien och Rwanda. Och det finns ett väldigt starkt civilsamhälle som sluter upp bakom det här. En av organisationerna är Operation 1325 som håller i nästa programpunkt. Varsågoda. Välkomna till det här seminariet av Operation 1325. En paraplyorganisation som arbetar för full implementering av FN-resolution 1325. Jag heter Sofia Nordenving och kommer i 20 minuter att moderera det här samtalet om arbetet mot våldsbejakande extremism och vårt projekt Motkraft. Motkraft är en del av vår verksamhet i Sverige där vi även arbetar utifrån FN-resolution 2250 om unga, fred och säkerhet. Det handlar om att inkludera unga, och i det här fallet särskilt unga kvinnor, i allt förebyggande arbete mot alla former av våldsbejakande extremism och dess grogrunder. Erfarenheterna av Operation 1325 samarbeten runt om i världens konfliktdrabbade länder visar på vikten av att förstå konflikt även från ett genusperspektiv. Och det här har vi med oss i Motkraft. Operation 1325 och FN-resolution 1325 handlar om att inkludera kvinnor och kvinnors perspektiv under alla delar av konflikt, innan, under och efter. Men i konflikt, också frågor om våld och extremism, så hamnar fokus ofta på unga män som förövare, men också som mottagare av resurser för förebyggande insatser. I de här miljöerna så finns såklart också kvinnor och risken är att de förbises. Men framförallt finns det runt omkring destruktiva rörelser, unga kvinnor som vill motverka våld och extremism. Tack vare Motkraft har vi med oss några av dessa här idag som ska berätta om sitt arbete och engagemang. Så jag vill välkomna Tindra Hallgren, Yusra Ali och Hedvig Munters. Och då vill jag börja med att fråga er, vilka erfarenheter gjorde att ni sökte till Motkraft? Och då börjar jag med att rikta mig till dig, Hedvig. Ja, jag valde mig att söka på grund av att just nu så är det väldigt mycket polariserande röster. Och vad man märker är att många unga i sin omgivning just dras till de här polariserade rösterna. Och då är det intressant att veta vad kan bakgrunden bakom detta vara. Och hur ska man då kunna motarbeta det här? Och därför tyckte jag att det här projektet var väldigt intressant för att kunna just lära sig mer om arbetet bakom det och hur man då ska kunna motverka att unga människor hamnar i extrema rörelser just när klimatet ser ut som det gör just nu. Yusra? Jo, jag var ju tidigare med i projektet Diabella som också var startat av er, Operation 1325. Och där fick jag ta del av så många nya kunskaper och jag kände verkligen att det var ett fantastiskt projekt. Så när jag senare fick höra om projektet Motkraft så kände jag att absolut, det här är någonting jag ska vara med på. För som rasifierad muslimsk kvinna så jag fyller i många boxar för förtryck. Bland annat
rasism, islamofobi, det är så himla mycket. Och då är det nästan utan tvekan att jag hamnar i situationer där konflikter uppstår. Så jag kände att det här är någonting som jag gärna vill ta del av och få nya kunskaper om. Jag håller med saker ni har sagt. Jag sökte framförallt för att jag upplever att samhällsklimatet har blivit så mycket hårdare. Framförallt också på sociala medier, språkbruk, hur saker normaliseras och också liksom åsikter som tidigare inte var accepterade, hur de plötsligt är accepterade. Sen upplever jag också att en stad som Stockholm faktiskt är väldigt polariserad. Det finns liksom inte mötesplatser för människor som tillhör olika grupper i samhället att träffas. Liksom. Och det känns tillsammans med liksom det här språkbruket och som man hör väldigt oroväckande. Så då kände jag att jag ville vara med och bidra till liksom en alternativ röst eller liksom en annan väg antar jag. Så jag blev väldigt glad när jag såg att motkraft fanns och kände att jag ville engagera mig i det. Helt enkelt. Ja. Inom de här extremistiska miljöerna som ni nu har lärt er lite mer om och studerat lite närmare så finns det väldigt starka idéer om könsroller och som också syns tydligt i propaganda och ideologier. Kan ni ge några exempel på hur det kan se ut? Men också hur ni tror att det förebyggande arbetet kan stärkas genom att vi förstår våldsbejakande extremism från ett genusperspektiv. Vill du börja, Tindra? Ja, absolut. Vi har ju jobbat under det här projektet mycket med just liksom genusperspektivet på frågan. För att ofta i media och när man pratar om det och så reduceras kvinnor till någon form av offer i de här rollerna. Och det är ofta som att man tänker att det är en pojkvän som har lurat med kvinnan eller på något sätt så. Vilket inte alls är sanningen. Och det har vi verkligen fått ta del av genom de här föreläsningarna och så. Att kvinnans roll är mycket mer komplex än så. Det finns lite olika sätt som propagandan liksom använder sig av på det här. Dels så brukar man försöka skapa någon form av romantiserande roll. Lite så här Disney, sagohistorien på något sätt, som appellerar till många kvinnor. Som kanske inte känner att de hör hemma i de roller som finns i samhället idag. Det är en sån grej som de här grupperna är väldigt duktiga på. Men sen den andra saken som kanske låter lite främmande är att det faktiskt handlar mycket om kvinnlig frigörelse. Till exempel IS har använt jättemycket av de typerna av budskapen i sin propaganda. Att de liksom speglar många kvinnor som gemensamt står i grupp. De visar liksom en kvinnlig trygghet i och med varandra. Kvinnorna har en jätteaktiv roll i att bygga kalifatet. Det är de som uppfostrar nya generationens krigare. Så att de liksom har en aktiv del i samhället. Och man ser också ofta i propaganda att de till exempel står med vapen. Så att det finns en annan kvinnoroll som liksom appellerar till många unga som annars känner sig liksom vilse och så. Och de här sakerna ser man ju inte när man tänker spontant. Och jag tror att det är väldigt viktigt att man identifierar rätt bild för att sen hitta rätt lösningar. För som du sa också i introt så är mycket resurser läggs snarare på killarna och de unga männen. Men kvinnorna är också väldigt drivande i det här. Lite så tänker jag. Hur tänker ni? Jag instämmer helt, verkligen. Jag kunde inte ha sagt det bättre själv. Kan ni som unga kvinnor känna igen er och relatera till några av de här budskapen, även om det inte är de våldsbejakande delarna, men de här känslorna som är underliggande, som man anspelar på? Kan ni förstå dem bättre nu? Det går ju alltid att identifiera sig med en ung person som letar efter vad man hör hemma. Det går ju självklart att alla kan identifiera sig med det. Men då att man kanske tillhör en viss riskgrupp eller att man har varit isolerad på ett eller annat sätt, var det då blivit något typ av vakuum, var man då drar sig lite extra till lite mera extrema åsikter
Men att jag tror att vi alla under en period i livet så letar man just efter vart man hör hemma. Och att det är någonting som alla unga går igenom. Men att beroende på sin situation så kanske man har dragits in på olika sätt. Mm, verkligen. Sen så också, de här grupperna har ju varit så extremt duktiga på att identifiera målgruppens behov. Och det är därför de blir så framgångsrika i sin rekrytering. I projektet Motkraft så har ni börjat ta fram idéer på motkraftskampanjer. Och ni har kommit med massa idéer som handlar om påverkansarbete, om fokusgruppsdiskussioner med andra unga. Men också en sociala mediekampanj som vi kan se här bakom oss. Och nu har ni precis i liksom startgroparna av det här. Men i den så har ni valt att bemöta den här typen av lite så här förenklade, konfliktsökande påståenden som ni ser i er vardag. Men också på sociala medier mycket. Och ni vill också genom den här söka dialog med andra unga kring polarisering. Kan ni förklara lite så tankarna bakom det och varför, liksom, vilka riktar ni till er till och varför just fokus på till exempel polarisering? Ja, jag kan börja. Vi har ju identifierat att polarisering är ju en av de sakerna som liksom är en grogrund för extremism. Och i det samhället vi lever idag så är det ganska polariserat. Och genom att, genom att vi hela tiden skapar konflikter mellan grupper och går i clinch med varandra så underbygger man det ännu mer. Så det vi ville göra i det här projektet var helt enkelt att ta fram typ alternativa verktyg. Liksom andra vägar på hur man istället möter varandra istället för att späda på de här konflikterna. Liksom. Är det någon som vill fylla på? Ja, och då kom vi fram till att ja, ett sätt att göra det på kan vara genom att starta den här kampanjen då. Ett Instagramkonto som har, alltså syftet är då att sprida den kunskap som vi fick ta del av under de här olika föreläsningarna. Ja, och då är tanken att nu vet jag inte hur jag ska formulera mig. Ja, men då att vi ser exemplet här, du ser bara män ute i Rinkeby. Att vi då valde att vi ska använda oss av olika typer av citat som man kan höra ute. Och vad kan man då svara på det här på ett konstruktivt sätt? Och då har vi Mariam som är bosatt i Rinkeby som har då valt att svara efter sin personliga erfarenhet på ett förklarande sätt istället för att spä på just den här föreställningen om att det bara finns män i Rinkeby centrum för att då inte dra sig åt ett polariserande håll. Men att kunna berätta från sin egen erfarenhet istället på ett sätt som är förklarande istället för att demonisera vad någon säger eller att helt hålla med. Mm. Ja. Alltså genom kontot kommer vi då att ta upp olika höger eller överlag extremistiska uttalanden eller påståenden. Och sen försöker vi då visa hur vi på ett konstruktivt och pedagogiskt sätt svarar. Liksom, för ofta vill man ju bara gå till attack direkt eller kanske svara på ett aggressivare sätt om man kan säga så. För självklart, alltså, man blir ju upprörd. Men vi vill försöka visa att genom att vara öppen och nyfiken och verkligen visa att men det är en åsikt. Så som jag har en åsikt så har ju den här extrema personen då också en åsikt. Och trots att vi inte håller med så går det att föra en pedagogisk dialog och på så sätt komma fram till kanske kan vi ändra på den här personens åsikt genom att vara öppna och nyfikna. Hur kommer det sig att du tänker så? Eller varför? Men har du något exempel? Kan du bidra på något sätt istället för att bara gå till attack? Men så kan du inte säga. Så, ja.
Jättebra. Och jag vet att ni får jobba ganska hårt på de här svaren, för det är svårt att ta sig ur ens egna första reaktion när man blir provocerad av någonting. Det här med att skilja på att någon har en åsikt eller att liksom fördöma den personen totalt. Att fortfarande kunna bemöta med det här öppet och nyfiket på något man blir ganska upprörd över. Så det är inte helt lätt det ni har tagit an er. Men som sista fråga egentligen skulle jag vilja fråga er då. Vad har ni för tips till, liksom, till rekommendationer till andra som också vill motverka extremism men också den här polarisering som ni har på något sätt identifierat som en grogrund till att de här rörelserna växer sig starkare? Vad har ni att skicka med till andra som vill motverka dem också? Så jag tänker att det är viktigt att man skiljer på personen och åsikten och också försöker identifiera varför tycker den här personen på det här sättet. Att man liksom nyfiket försöker och öppet lyssnar på vad den egentligen tycker och tänker. Och sen utifrån det kan man försöka börja berätta om jag har de här åsikterna på det här sättet. Jag förstår vad du menar men jag håller inte med. Och liksom istället för att hamna i liksom en konfliktsituation ha en, liksom en öppen dialog där man snarare pratar och lyssnar på vad är de bakomliggande orsakerna till saker och ting. Och inte gå i försvar direkt. Så. Men man kan fortfarande stå för de åsikter man själv har och så, men man måste argumentera för varför och även lyssna och ta in den andras perspektiv. För det finns ju en människa bakom saker och ting. Det tror jag är viktigt. Jo, jag tror det också. I och med att speciellt ta fokus på att separera personen från dens åsikt och på ett konstruktivt kunna bemöta det och inte just gå i attack som du sa, för att då kunna bidra till en dialog var man då kanske kan komma fram till någonting mer neutralt eller där man får personen att börja tänka över själv vad är det de faktiskt tror på och är det verkligen så som de har trott. Precis, och också presentera liksom alternativa vägar eller alternativa berättelser. För ofta de, vi kommer ju aldrig kunna nå liksom de som är superextremister redan. De vi kan nå är den här målgruppen som är i riskgrupp. Som är unga människor som är sökande, som liksom bara vill ha trygghet, gemenskap och så. Så att man liksom måste börja prata med de människorna och visa att det finns andra gemenskaper eller andra vägar. Ja, precis. Så. Det går ju att arbeta förebyggande också. Jag tänker, som du nämnde, du behöver inte direkt gå och tala med en person som redan är befinner sig i den här extremistiska rörelsen. Utan ser du någon från långt håll som börjar visa intresse för en viss specifik extrem grupp, då kan du försöka nå ut till den personen. Och vet du inte hur man gör, men använd dina verktyg, alltså sök hjälp. Det finns flera olika organisationer, men det här kontot, det finns flera liknande konton också. Så ja, mitt tips om man säger så är väl använd dig av dina verktyg, försök verkligen expandera och ja, nå ut till människor som inte redan befinner sig i den här gruppen, för det lär nog vara betydligt mycket svårare. Stort tack till er, både för att ni är med här idag, men framförallt för ert engagemang. Josra, Hedvig och Tindra. Varmt tack också till alla er som har varit med och tittat och lyssnat. Fortsätt gärna samtalen med oss via sociala medier eller kontakta någon av oss på Operation 1325. Tack så mycket.